Då har vi kommit till punkt 5, antagande av dag och arbetsordning. Och den har ju varit utsänd och jag lämnar ordet fritt. Solveig, varsågod. Ja, där är ett förslag att vi ska utse 6 stycken i beredningsutskottet istället för de 5 som står i förslaget till dag och arbetsordning. Ingen ytterligare som önskar ordet. Kan vi då besluta anta dag- och arbetsordningen med den förändringen? Ja. Svar ja.